Boda får springa runt ute där, tycker han egentligen är bäst ute på kanterna. Eller så är en TIA-roll. Timingen i löpningen är bra, vilket var i det här fallet, men blir borten på offside. Sisu sätter fart, ligger lite mot Nanasi som försöker ta sig fint vidare här. Sebastian Nanasi, flaggan kommer upp när Vecchi avslutar. Fänger för undan. Landar hos Hugo Larsson. Ut mot Busanello. Tre stycken blåa in i straffområdet. Här kommer inlägget. Där är Kisse till Ivan. Där är 2-0 Malmö. Ja, vi ser Hugo Larsson med en fin boll ut. Sen måste man där. Han är, Busanello är ju, hans vänster fot prickar ju exakt de ytorna som den ska pricka. Och mycket bra avslut att visa Kisse till Ivan också som lyckar ner bollen. Här är Nanas igen. Här är mot Anders Christiansen. Fritspelat ännu en gång av Malmö. Och här är Stefan Ovecchia som tar sig in i straffområdet. Fastnar på fängen men får ändå in bollet till Isak Kiese Thelin. Och det är 3-0 för Malmö. Isak Kiese Thelin gör det han har gjort bäst av alla spelare i årets allsvenska. Det fortsätter att göra de här målen. Det där är riktigt målskyttsmål där han kliver in framför med en tå och får in bollen. Kanovic skjuter därifrån! En ny hörna för Hammarby. Vi vinner tillbaka långt upp och här kan det bli någonting för Adi Nalic. Och här Djukanovic i mål! Och här bjuds de in i matchen av där Cissi tappar bollen i ett väldigt dåligt läge. Så jag är ju... Adi Nalic och Djukanovic med ett fint avslut också. För Viktor Djukanovic som gör sitt tredje mål för säsongen. Vecchia in i mitten till Nanasi som tar emot den där. Försöker peta den vidare. Landar hos Isak Kiese Thelin! Som gör hattrick! Hammarby kändes okej. Nu kanske de kommer in i matchen. Men sen så känns det som att Malmö bara lägger in i en växel till. Och sen är det vilket avslut av Kiese Thelin. Åttonde målet för säsongen. Ja, det är sämre på fem positioner än de var förra året också. Där de har blivit av med en delspelare och nyförvärven absolut har en kommer bli bra. Men här Adi Nalic gör mål mot sitt gamla lag. När han reducerar på nytt i den 73:e minuten. Nej, det där är respekt mot sin tidigare klubb. Det där tycker jag är jättefint om Nalic att inte fira på något sätt. Thelin vidare för Kiese Thelin. Och där är det slut. Malmö imponerar och tar sin femte seger för säsongen. 4-2 mot Hammarby och Isak Kiese Thelin gör hattrick.